du inne på väg in. Vart kom han från? Vart kom han från? Han kom bakom. Är det Lämis? Hjälmar? Väskor? Typ 20 000 pistolskott. Ja, move. Det finns kevs här om ni behöver också. Droppa allt gear, alltså droppa allting. Droppa resten av skotten också. Ja, droppa resten av skotten. Vad är det där då? Rattas upp en ny vägg alltså. Är den sönder? Vänta, gick du inte ut med, vet du, fick du inte ut alla skott? Han är nu. Nej. Han är inne i rummet där. Det är så jävla sjukt alltså. Ja. Alltså vi hinner inte ens, alltså... Vart är han? Din... Brökan. Bilde Hassla. Han är också med, tror jag. Jag killar respawn. Håll bara någon push, jag tror det var lätt höger. Jävlar, måste vara med. Oh jävlar. Seriöst. Oh jävlar, nu kommer de. Hej hur du? Nu kommer de. Hej hur du? Vet du det? Ligg kvar i looten och shadowplay om någon går och lootar dig. Tre stycken som sitter på min loot. Sitter på min loot. Ja, där blir jag med i spelet också, RIP. Skitsamt. Ja men folk ligger väl kvar nu. Nu kommer nu kommer folk. Det är inte rätt att kommer på bort. Det är stitches. Spring in. Så jävla uppvärmt alltså. Jävla hårt. Då springer ju runt här nu som en jävla. Ja, nu tror han att luta mig. Vem lutar dig? Han är min eller någonting. M1 någonting. Bobbex nu, man springer runt här helt orörd också. Ja. Oh. Så jävla obvious. Då har de inga loot, stackar. Jag har ju någon Aril. Ja, Magic Pullet till alla förutom Bobbex. Om inte de blir Magic Pullet, då är det de gör emot. Ja, rekordar du eller? Jag har Vobbex och alla stitcher som springer runt och inte blir skjutna. Ja, det där är ju GG. Men du... Vem ska vi skicka till? Ja, nu är det. De är roliga, de här. Och så ser vi Skåne till mig. Och nu blir vi Magic Bullet. Och så sitter, ser jag Lipsy. Jag ser Nyman på taket. Thank you.
I should have too. Look at this dude. Wait till you see. One No.